I den här filmen ska vi fokusera på ITP2, som enligt huvudregeln gäller dig som är född innan 1979. Det kan dock finnas undantag på din arbetsplats, beroende på när din arbetsgivare tecknade ITP. ITP2 består faktiskt av två typer av pensioner. En förmånsbestämd och en premiebestämd. Och du börjar tjäna in ålderspensionen från det att du fyllt 28 år. Den förmånsbestämda pensionen innebär att du får en viss del av den lön du har när du går i pension. Pensionens storlek beror på din pensionsmedförande lön och hur länge du har varit anställd på företag med ITP2. Med andra ord är den lön du har när du går i pension viktig. Du kan heller inte påverka placeringen av pengarna, utan det sköts av förvaltaren. Den mindre, premiebestämda delen som kallas ITPK innebär att du som anställd får motsvarande 2% av din pensionsmedförande lön att placera själv. De avsatta pengarna kan placeras i något av de upphandlade försäkringsbolagen. För din ITPK kan du göra tre val. Hur pengarna ska förvaltas, vilket försäkringsbolag som ska förvalta pengarna och slutligen vad du vill ska hända när du dör. Men det tittar vi på senare. Vi börjar med att titta på hur pengarna kan förvaltas. Du kan antingen välja traditionell försäkring eller en fondförsäkring. I den traditionella försäkringen finns en garanti. Du är helt enkelt garanterad att få tillbaka en viss nivå av de premier som har betalats in, oavsett hur förvaltningen går. Skulle försäkringsbolaget förvalta dessa pengar bättre än garantin, så får du ta del av deras vinster i form av återbärings- eller avkastningsränta. Vill du vara mer aktiv och tro att du kan få en bättre avkastning själv, så ska du istället välja en fondförsäkring. Här finns det inga garantier, men du har möjlighet till högre avkastning. Det är du som väljer bland de fonder som försäkringsbolaget erbjuder. Du kan också välja vilket försäkringsbolag som ska förvalta dina pensionspengar. Gör du inget val så hamnar pengarna i ett upphandlat förvalsalternativ. Collectum är administrationsbolaget för ITP. För att se vilka val du har gjort eller för att ändra dina val så använder du Collectums webbtjänst. Här ser du vilka årslöner din arbetsgivare har rapporterat in, vilket försäkringsbolag och förvaltningsform som har valt, liksom eventuellt efterlevande skydd. Det tredje valet du kan göra i din tjänstepension handlar om efterlevande skydd. Det vill säga, ska någon få pengar i din ITPK när du dör? Utöver det allmänna skyddet som betalas ut enligt lag så finns det vissa tillägg som du kan göra i din tjänstepension. Vi kollar. Återbetalningsskyddet är ett extra skydd som man kan lägga till. Det ingår alltså inte i tjänstepensionen per automatik. Fördelen med att lägga till ett återbetalningsskydd är att när du dör så betalas pengar i din ITPK ut till din familj. I första hand till din make eller maka, registrerad partner eller sambo. I andra hand till dina barn, oavsett ålder. Men pensionen blir mindre än om du inte skulle haft något återbetalningsskydd, eftersom du inte får ta del av arvsvinster. Arvsvinster är pengar som kommer från andra som dör och inte heller har ett återbetalningsskydd. Tillbaka till dina val. Familjeskyddet är en valbar livförsäkring som du själv väljer antal år och belopp på. Men även här blir pensionen lägre på grund av att kostnaden dras ifrån din ITPK. Förmånstagare är i första hand make eller maka, registrerad partner eller sambo och i andra hand barn. För dig som har en hög lön finns också familjepension. När du dör betalas då ersättningen ut till make eller maka, registrerad partner och dina barn under 20 år. Din sambo kan inte få den ersättningen. Familjepension ingår i ITP2 men kan väljas bort för att istället höja ålderspensionen i ITPK. Sen finns också tjänstegruppliv, TGL, som är en livförsäkring som kan betalas ut vid din bortgång.
men den ingår i ITP och är ingenting du behöver välja till eller betala för. Beloppet minskar vanligtvis successivt efter att du har fyllt 55 år. Även dina barn kan få en ersättning via barntillägget som ingår i TGL. Om det saknas förmånstagare så betalas begravningshjälp ut till dödsboet istället. ITP innehåller också en bra sjukförsäkring. Den är till för att komplettera ersättning från Försäkringskassan. Du med kollektivavtal är därför säker på att få en större ersättning om du blir sjuk. De första 14 dagarna får du sjuklön av arbetsgivaren, dock med ett karensavdrag. Från och med den 15:e dagen är det Försäkringskassan som betalar ut din ersättning, kallad sjukpenning. Det är också då den kollektivavtalade sjuklönen kompletterar sjukpenningen. Sen, från och med dag 91, så upphör vanligtvis den kollektivavtalade sjuklönen och ITPs sjukpension tar vid. Om Försäkringskassan bedömer att du inte kan jobba heltid igen så ersätts sjukpenningen med sjuk- eller aktivitetsersättning. Och även då betalas ITPs sjukpension ut. Ja, som du ser är ITP inte bara ålderspension. Jag hoppas att du känner att du har fått en bra överblick över vad som ingår och vilka val du kan göra. Om du vill veta ännu mer kan du hitta information på Sveriges Ingenjörers hemsida.